så tyckte han att valet var så svårt. Han pekar på kartonger helt fyllda med choklad och frågar sedan tanten bakom disken: kostar såna mycket? Räcker min slant? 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 Oj, det var för mycket. Då snälla tant, så vill jag ha av sin mamma. Hon stannade vid ett gott stånd och tittade sig omkring och tänkte på allt som hon kunde få. Men när hon började fråga om klubbor och om glass, så såg hon plötsligt något och började stamma: kostar såna mycket? Räcker min slant? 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 30 öre stycke. Då snälla tant, så vill jag ha